Hallå hallå! Nu ska vi idag skörda vitlök och då behöver man inte jättemycket grejer. Jag har med mig en gammal hylla från ett sånt där litet billigt växthus och det här tänker jag använda som typ korg. Och så behöver vi ju naturligtvis en grep för att luckra upp jorden och få loss vitlökarna. Så normalt har jag oftast skördat vitlök i juli, men nu har det varit så pass kallt så att det här som inte varit färdiga, men nu vågar jag inte längre vänta med dem. Det har också varit väldigt blött. Det regnar ju typ varje dag, det har också regnat idag. Så vi har inte problem med torka här kan man säga, men det har varit väldigt blött. Ja. Så jag tänkte att nu ska jag i alla fall försöka skörda vitlöken medan det inte regnar. Så här ser det ut här i vitlöksbänken och det här är vad jag menar med att jag är lite sent ute med att skörda dem. För som man ser här så har ju många av dem fullständigt böjt sig. Här är ju lite nytt ogräs också, men det där sånt händer ju. Ogräs dyker alltid upp. Men i den här ändan här närmare mig nu, närmare kameran, har jag en vitlökssort som heter Germidor, eller hur man nu sen ska uttala det. Och där längre bort, den sorten heter Alexandra. Och nu tycker jag att Alexandra ser mycket bättre ut här än Germidor. Och jag ska visa här. Den här Germidor har lagat så här fina nya lökar här i toppen. Den här ser ut nästan som en helt egen självständig liten vitlök. Och här på de här andra så är det ju mycket mindre. Och de här kallas för bulbiller. Och de här kan man sätta också. Alltså plantera dem och få nya vitlökar. Men på samma sätt som alltså att man tar liksom loss de här så kallade klyftorna. De här bulbillerna från den här lilla nya löken. Och plantera den precis som man gör med vanlig vitlök. Men då får man oftast inte ännu liksom nästa år en sån här ordentlig vitlök, utan man får bara en större, liksom den är bara som en. Det är inte klyftor utan det är bara liksom en lök, och då får man sen först följande år liksom en ordentlig vitlök. Men så kan man göra också för att använda bulbillerna. Sen kan man ju naturligtvis också använda dem som de är nu i matlagning. Funkar också bra. Så jag ska också spara de här bulbillerna och plocka loss dem separat. Jag har skördat en del av dessa germidor för att de såg ut att de börjar vika sig så här. Och då måste man nästan ta upp dem. Så de här har nu fått stå här alldeles för länge. Och problemet är alltså inte att de inte skulle gå att använda, utan problemet är det att den här själva löken kanske spricker upp i klyftor och då är den svårare att förvara. Men annars så om man väntar, när vi ser här på Alexandra nu då, så om man väntar att en eller två av de här lägsta bladen börjar vara gula eller bruna, så då vet man att det är dags att skörda vitlöken. Och nu, den här Alexandra var ju en sån sort som gjorde sån här ormlök, så det kom blomstänglar här uppe till. Och jag tror att jag fick bort dem alla. Men sen Germidor, så den har då istället bildat bulbiller. Så nu ska vi se då hur själva lökarna ser ut. Tänker jag då luckra upp jorden lite med grepen för att lättare få loss det. Vi börjar så här med de här två här. Hej. Så där. Den ser ju rätt så bra ut faktiskt. De här klyftorna sitter fortfarande ihop med liksom, det är som en enhetlig lök, och det var det jag var lite rädd för, att den kanske
inte skulle göra i det här skedet. Vi ska se på nästa. En fin dagmask som gör mig riktigt glad att det finns maskar här. Den ska få åka tillbaka. Så. Ser ju riktigt okej ut. Inte världens största, men helt okej. Oj nej! Titta! Här gick det så här att själva löken lossnade ur skaftet. Hur ska jag hitta den? Ja, där har jag ett problem. Okej, nu har jag skördat alla germidor som fanns här och jag tyckte alltså jag ville börja med den för att jag tycker att de har inte växt lika bra som den här andra sorten, Alexandra. Och de flesta ser bra ut, så att det som inte klyftor som har lossnat. Nu är det väldigt mycket jord kvar på här, men jag ska försöka torka i gräsmattan. Snyggt. Så det här ser ju jättebra ut. Jag kan ju faktiskt torka den här också i gräsmattan. Riktigt bra, ganska alltså intakta lökar. Men det fanns några här som faktiskt hade gått lite för långt, så där som jag sa att jag var lite rädd att det skulle kunna gå med dem. Så här ser man att klyftor har börjat lossna liksom ur helheten. Titta där. Det är nästan liksom på väg lös. Och det här är inte vad man är ute efter när man ska lagra lök. Så det här kommer jag kanske att använda först då. Av alla mina vitlökar. För att de kommer inte att liksom gå att lagra jättelänge. För de är inte innanför det här liksom gemensamma skalet. Och då betyder det att de torkar väldigt snabbt jämfört med en intakt lök. Men nu ska jag ta upp de där Alexandra lökarna för att jag hoppas på att de ska vara bättre. De ser åtminstone mycket bättre ut så här ovan jord. Så vi ska se hur det ser ut under jord. Ja. Ganska mycket större alltså. Seriöst mycket större. Så, med facit på hand kan jag konstatera att Alexandra trivdes jättemycket bättre här hos mig än germidor. Så det jag tänker göra är att spara mina största och bästa Alexandra lökar för att plantera dem igen i oktober. Och när man ska plantera vitlök, alltså ta av sin egen sådda vitlök då, eller visserligen också om man köper, men då köper man ju det man köper. Men om man har egenodlad vitlök och vill vidare då odla den, så då ska man ta de största och bästa lökarna för vidare odlingen. Och det här är ju helt enkelt bara, det handlar om förädling, att det som blir störst och bäst,
det kommer också i fortsättningen troligtvis att bli störst och bäst. Så att man tar alltid det största och bästa och så med tiden kommer man att få det bättre och bättre och bättre. Förra året hade jag lite problem med torkande av min lök när jag skulle låta dem torka. Och därför kunde jag inte använda av mina egna lökar alls till att sätta nya för de började bli mjuka helt enkelt. De var för fuktiga och de började bli mjuka och sen fick jag mala ner dem torka dem och mala dem till vitlökspulver. Då eftersom jag inte kunde få dem att bli till någonting. Men alltså de här är så fina. De här är så fina. Jag ska putsa av någon här så jag får visa. Och nu här med de här Alexandra, kolla så stora klyftor. Det här var säkert också orsaken till att jag inte hade lika många Alexandra som jag hade Germidor, för att Alexandra hade större klyftor också, själva lökarna som jag köpte, så det var liksom varje klyfta var större, så det är som inte så många klyftor per lök. Så jag får spara en hel del för att kunna sätta många då i höst. Och ja, de här är så fina. Oj, så glad jag blir. Så glad jag blir. Så nu ska vi ställa de här luftigt på tork någonstans. Man kan ju ställa dem inomhus, men jag tänker försöka ställa den där på vår inglasade terrass, för det är ju bara så jättefuktigt i luften nu hela tiden. Så det är lite en utmaning. För de måste ju verkligen få torka. Så fina. Och de här är faktiskt så att de alla verkar vara intakta. Ingen av de här lökarna har liksom lossat på, alltså klyftorna sitter fast. Och alltså jag ska bara visa skillnaden i storlek. Om jag nu tar den största Germidor jag har här. Det är kanske den här. Det här är kanske den största av Germidor. Och sen har jag, det är nu många stora finns det här av Alexandra, men jag tar nu en av de här som jag redan hade här, så Germidor, Alexandra. Och den här Germidor är ju då alltså det finns kanske några som är så här stora och resten är mindre, medan av Alexandra så är de flesta kanske ungefär som den här. Så i mitt fall trivdes Alexandra mycket bättre, så Alexandra ska få växa vidare här och Germidor får det där fortsätta sitt liv någon annanstans. Jag tror inte att jag kommer att odla Germidor fler gånger här. Så nu ska jag lasta på Alexandra här på samma hylla och sen ska jag bära in dem. Där ser man Germidor, stackarna. De har förvisso också bulbiller då som ger lite extra med på den här skörden, men inte så mycket. Medan Alexandra gör mig riktigt glad här nu. Oj, så fint. Och nu har jag här en luckar och fin bädd. Jag fick rensa bort därifrån de här nya ogräsen som hade kommit in, och jag tror att jag kommer använda den här samma bädden också för nästa år. Så det vill säga jag kommer att plantera mina vitlökar i den här bädden också nu i höst. Så det betyder att jag kanske bara tar och täcker över den här med lite halm här nu. Som jag ska hämta. Lite gammal halm. Och nu skulle det vara bra läge också att gödsla. Om man vill gödsla. Vitlök tycker ju jättemycket om gödsel. Den vill ha mycket gödsel. Men jag har spritt ut hönsgödsel på ytan här. Lite brunnen hönsgödsel naturligtvis. På ytan här under sommaren. För jag tyckte att nu behöver de få extra mycket näring här. Och jag har också vattnat och hållit på. För början av sommaren här var ju ganska torr, även om inte det var varmt. Så jag har vattnat massor.
då. Nu har man inte behövt vattna för att nu har det ju regnat stup i kvarten. Men jag har alltså gödslat ganska ordentligt och det såg man också nog på mängden av mask som fanns med här. Där ser man ju också att det finns ett par stycken som inte har hunnit ta sig ner tillbaka. Men det kryllade alltså av mask här. Varje lök jag drog med sig någon eller flera dagmaskar, vilket ju är jättefint. Så jag tror att den här bädden har tillräckligt mycket med näring nu. Som man ser där, där det är lite mer brunt, så det är det här hönsgödslet, alltså det är blandat med det hönsgödsel i, vad heter det, sågspån. Eftersom jag sprider ut sågspån i hönshuset, så trä, också sågspån, träflis, allt sånt, det binder kväve, men nu är det här delvis komposterat och det är jättemycket kväve i hönsgödsel, så det är orsaken till att det funkar att göra så här. Åtminstone tycker Alexandra att det funkar bra. Så att den här bädden kommer jag att använda för vitlök igen. Personligen så tycker jag det är bra när jag har en kant så här, för att tidigt på våren när de börjar titta upp så vill jag kunna täcka enkelt med en fiberduk. Helt enkelt därför att fåglarna ofta är och knycker i alla gröna skott jag har här. Så att helt enkelt också för att skydda dem från småfåglar, alltså det är mest trastar och sånt. Så kommer jag att ha dem här, då kan jag täcka med fiberduk och jag kommer att sätta halm över här nu. Och sen kommer den här halmen också att få stanna efter att jag har planterat vitlöken på hösten. Och orsaken till att jag nu lägger halm över är ju kanske inte i första hand för att behålla fukten här, eftersom det ser ut att regna. På 10-dygnsprognosen så är det regn typ varje dag fortsättningsvis. Men det är för att skydda så att jag inte får in en massa ogräsfrön här. Jag får säkert ändå in helt tillräckligt av ogräsfrön. Så där. Nu har jag ganska mycket halm här. Och här ser man att det här är halm som jag har köpt av en ekoodlare. Och det här är gammal halm då som inte längre duger åt djur att ligga på eller så. Och just den här halmbalen här, den har legat öppen sedan förra året. Så man ser att det är som typ snart färdig kompost. Det är ganska blött eftersom det har regnat så mycket och det börjar liksom komposteras där det är. Så det är som perfekt, helt perfekt. Allt det här blir ju mat för maskar och de kommer att göra det till jättefin jord och det kommer mycket organiskt material med här som blir jättebra för vitlöken och också för allt annat som man vill odla. Så där, finemang. Min man sa att han tycker att jag är vinterklädd, men det har varit 10 grader idag. 10-1-0. Jag tycker inte det är riktigt augustiväder. Då tycker jag man också kan klä sig som att det inte är augusti. Men nu är den där bädden preppad. Hurra! Jag använder här också samma hyllor eller likadana hyllor som jag använde till att plocka in löken på. För det här är ganska smidigt, då kan man ställa dem upp och ner så här. Då blir det lite luftutrymme här under och då får jag bara radda dit lökarna på tork.
Så där, nu är de där. Och jag har några lökar som jag hade tagit in tidigare just av Germidor. Här ser man att den här hade riktigt ordentligt spruckit upp. Men jag vill visa det här bara för att visa att sen, när de har torkat ordentligt så att de är helt torra och helt liksom genomtorra, så att man klipper av här skaftet, då ska det vara torrt ända in i mitten. Då vet man att de är tillräckligt torra för att lagras. Nu hade det ju varit en idé att putsa av den här före. Jag har inte brukat göra det. Man kan skölja av lökarna nu när de är färska och sen torka dem. Jag brukar bara putsa av dem efter att de har torkat så här, för det är väldigt enkelt att få loss den här jorden från dem, och sen klipper man av den här rothärvan som sticker ut här. Så att bara klippa av så där, så det blir lite tydligt. Och sen klipper man av här då någonstans som är lagom. Om ifall inte man vill fläta dem, då klipper man ju inte av. Men den här har ett ganska hårt och styvt skaft, så jag tror att det skulle bli jobbigt att fläta. Här ser man att det är väldigt torrt ända in i mitten. Så den här är liksom klar att lagras. Nu kommer jag som sagt då att använda dessa Germidor före jag använder. Och sen får man ju skala bort det här yttersta lagret, då får man också bort den här jorden. Sen innan man använder senast så får man ju enkelt bort det här yttersta lagret. Så här. Men det där, ja. Så nu kommer jag ju att ta tillvara Alexandra och spara de bästa och största Alexandra för att plantera vidare. Och då kommer jag att använda upp alla de här Germidor. Och jag kommer använda den först eftersom de är mindre. Och då är orsaken den att de torkar ut snabbare då de är mindre. Så helt av praktiska skäl. Det här gäller ju också jullök och allting annat. Allt som ska lagras länge, det som är litet, det torkar snabbare än det som är större. Så då vill man använda det som är små först. Det är logiskt. Så, jag hoppas att du har fått upp dina vitlökar. Och om inte du ännu har tagit upp dem så hoppas jag att de kommer att se jättebra ut när du tar upp dem. Och så hoppas jag att du har tillräckligt mycket så att du kan spara som sättlökar till hösten. Det är ju bara typ 2 månader kvar så får man sätta vitlök. Och nya säsongen börjar innan den gamla ens har slutat. Så det är fantastiskt. Det är underbart och det är fantastiskt. Och vitlök håller sig ju i allmänhet så gott som hela året. När du har torkat det ordentligt och lagrat det svalt och mörkt. Så då har du vitlök för hela året. Va? Vi ses!